John Hartfield föddes 1891 i Berlin under namnet Helmut Herzfeld. Han kom att bli en pionjär inom fotomontaget. I protest mot den tyska propagandan mot England under första världskriget 1916 så tog han namnet John Hartfield. Långt innan Photoshop blev ett begrepp så var John Hartfield fotomontagets mästare. Med sax och airbrush satte han samman flera bilder till en surrealistisk bild med mycket humor och samhällskritik. Utan hans inspiration så hade vi bland mycket annat inte fått se Terry Gilliams absurda animationer i Monty Pythons Flying Circus. Han ägnade sig ursprungligen åt måleri och grafik, men när han mötte konstnären Georg Gross och hans samhällskritiska konst, då beslöt han sig för att förstöra allt han tidigare skapat och tillsammans med Gross starta en ny rörelse, Berlin-dadaismen. When John Hartfield and I invented photomontage in my South End studio at 5 o'clock on a May morning in 1916, neither of us had any inkling of its great possibilities nor of the thorny yet successful road it was to take. As so often happens in life, we had stumbled across a vein of gold, without knowing it. Hartfield var kommunist, men han var framförallt en fanatisk motståndare mot nazismen. Han attackerade Hitler och de andra nazistledarna med ett mod och en våldsamhet som utan tvekan kunde jämföras med det Georg Gross skapade i sin konst. AIS, Arbeiter Illustrierte Zeitung, var en tidning för arbetare och arbetslösa med ett starkt stöd hos konstnärer och intellektuella. Redaktionen under ledning av Willy Münzenberg satsade på bildreportage och kan ses som en föregångare till Life och andra tidningar som efter andra världskriget kom att satsa på fotografiskt berättande. I slutet av 20-talet så var AIS ett magasin med miljontals läsare och sympatisörer. Hartfield kom att göra 239 signerade fotomontage för AIS. Och han bidrog starkt till tidningens enorma popularitet. Vid nazisternas maktövertagande 1933 gick AIS och Hartfield i exil. De flydde till Prag. Där trycktes tidningen i ett miniformat för att lättare kunna distribueras som en underjordisk tidning. När sedan tyskarna ockuperade Tjeckoslovakien, då tvingades redaktionen att flytta vidare till Paris. Och där lades tidningen slutgiltigen ner. Och Hartfield flydde då till England. När England gick med i andra världskriget så blev han placerad i interneringsläger tillsammans med andra tyskar i exil. När kriget var slut så försörjde han sig som grafisk formgivare i London. Och först 1954 så återvände han till sin hemstad som nu var Östberlin. Och där välkomnades han bland annat ärande med ett eget frimärke. 14 år senare, 1968, då avled mannen som fört ett enmanskrig mot nazismen.